En sann konstnär för Kajsa Wargs hemstad Örebro, man tager vad man haver. Niklas Fennick arbetar med det ratade och överblivna. Livets slängda delar och kasserade funktionsbitar. Civilisationens söndertuggade maskinpark. Han utgår från maskindelar eller kasserade verktyg som väcker något hos honom. Hur delen ser ut eller vad materialet ger för associationer. Men det är en särskild del som så att säga föder fram resten av skulpturen. Resultatet är fantastiska skrotdjur, en fantasifull och myllrande fauna som skickar signaler till såväl Terminator-filmerna som till uppfinnar-Jocke och gamla mekaniska leksaker. Han kallar sig konstsmed och skapar skulpturer som för betraktaren framstår som en sammansmältning av science fiction-världens robotdröm och en kärleksfull hyllning till naturens mångfald av djurarter.